Hej, Helene här. Idag tänker jag berätta för er om ett superkraftfullt sätt att affirmera på. Jag har använt det här en tid nu och för mig känns det som att det här tar affirmationerna till en helt ny nivå. Brukar du affirmera förresten? Känner du till affirmationer? Du vet, affirmationer, de här korta positiva påståendena som vi upprepar för oss själva, om vår tillvaro. Vi upprepar dem om och om igen för att helt enkelt omprogrammera vårt sinne så att vi kan städa undan de falska övertygelserna som vi har om oss själva och livet. Och så att vi istället kan komma in i den sanna, starka, fria, lyckliga versionen av oss själva. Det finns ju som sagt väldigt många sätt att använda affirmationer på. Och när vi använder dem i våra kurser, då är det i och för sig, vi använder affirmationer i många olika former. Man kan använda dem i vaket tillstånd. Man kan använda affirmationer i vardagen, man kan använda med fördel affirmationer i avslappnat tillstånd. Som ni får göra när ni lyssnar på våra självhypnoser till exempel med affirmationer. Och sen kan man använda affirmationer i sovande tillstånd. Så man lyssnar på dem när man ska sova på natten. Men nu tänker jag prata lite generellt om en form av affirmationer. Så om du till exempel använder dem i vaket tillstånd för att upprepa ett påstående eller några påståenden som du verkligen vill känna att det här vill jag verkligen ska vara sant i mig. Ett fantastiskt sätt att börja lösa upp motståndet i affirmationer som många gånger kan finnas där. Vad ska vi ta för exempel? Om jag säger att jag känner fullkomlig tillit. Jag känner fullkomlig tillit. Då kan logiken säga, nej Helene, du känner absolut inte tillit här. Du är jätteorolig för bla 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 bla. Eller jag känner mig lugn och trygg, eller jag är stark och värdefull, eller jag respekterar mig själv helt och fullt. Och så kanske de här sanningarna inte riktigt är sanna. Det känns åtminstone inte så känslomässigt. Som vi har pratat om många gånger tidigare, tar vi in affirmationerna i djup avslappning, ja då brukar sinnet vara väldigt öppet och mottaglig. För då får logiken vila kan man säga. Men ska vi då använda affirmationer, som jag sa, i vaket tillstånd, så finns det ett sätt att twista dem på lite grann. För att gena nästan förbi logiken, det medvetna, det som håller och bromsar de här affirmationerna från att bli sanna. Och sättet att göra det på, det är att formulera affirmationerna som frågeaffirmationer. Frågeaffirmationer. Känner du till frågeaffirmationer? Berätta gärna. Lyssnar du på videos på engelska kanske du har hört talas om affirmations. Inte affirmations utan affirmations. Eller askformations. Och det är lite det handlar om. Jag tror att det är en man som heter, kan vara Noah St. John tror jag. Jag har inte läst boken men han, jag tror att det är han som har introducerat det här sättet att affirmera på. Att just formulera affirmationen som en fråga. Då blir den ju alltså inte ett påstående. Så till exempel, istället för att säga att jag känner tillit. Jag har tillit, jag känner tillit. Jag har tillit, jag har tillit. Och så jobbar vi med det här och vi får inte tilliten att bryta igenom. Om vi då istället formulerar det som en fråga. Varför har jag sån tillit? Eller hur kommer det sig att jag känner sån tillit? Vårt sinne, det söker svar på de frågor som vi ställer oss själva. Och många gånger så använder vi frågeaffirmationer på ett sätt som snarare hjälper oss än hjälper oss. Varför har jag sån motgång hela tiden? Kanske vi säger omedvetet. Och då kommer sinnet att söka svar på frågan. Jo, men du har motgång för det här och det här och det här. Och så kommer vi att få se mer av det. Ställer vi frågor som, varför känner jag sån tillit?
Hur kommer det sig att jag har mer och mer tillit eller att jag har sån tillit? Även om jag inte logiskt har svar på det, så kommer det undermedvetna att börja spana efter svaren på frågorna och på så vis leda mig in i den tidslinjen där den versionen av mig själv finns, där jag faktiskt har den här tilliten. Varför löser sig allting på bästa sätt för mig? Sinnet kommer att söka svaret. Du behöver inte leta. Hur kommer det sig att jag är så lugn och balanserad? Kanske sinnet börjar fundera och kanske till och med logiken. Jo, men jag har ju faktiskt mediterat rätt mycket, så det är klart att jag blir successivt lugnare. Så både logiken och det omedvetna kommer att söka svaren. Experimentera lite grann med att omformulera dina affirmationer som frågor och känn efter vad som händer. För många gånger så löser vi upp motstånd. Det känns lättare, det känns nästan som en nyfikenhet att ställa just de här frågorna. Och som sagt, det är som att gena lite grann förbi och det undermedvetna kommer, som jag sa, att göra allt för att visa oss svaret på det här. Så att vi också får uppleva det. Ja, såklart så kommer ju jag att sätta mig att bygga lite nya meditationer till er med just frågeaffirmationer. För jag gillar det här så himla mycket själv. Och då tänker jag att då ska jag supporta er ännu mer. Berätta lite grann hur ni ser på det här med affirmationer och frågeaffirmationer. Och hur det funkar, hur ni använder det. Så ska vi se om vi tillsammans kanske kan få ännu mer effekt av det här fantastiska verktyget. Ja, har ni lyssnat på Håkans senaste video så vet ni att vi just nu, vi får se hur länge vi kör det här sättet som vi gör just nu med att erbjuda fria coachingsamtal. Så jag kommer att sätta en länk under videon. För då kan vi till exempel snacka mer om det här eller någonting annat som du känner att du vill komma loss ur. Så för tillfället så är det ett ganska bra läge att kontakta oss om ni vill ha min hjälp eller Håkans hjälp att komma loss, komma framåt i livet. Någonting mer jag vill säga? Ja, såklart, om du gillar det här, prenumerera och dela gärna så fler får möjlighet att ta del av det här perspektivet på affirmationer med frågeaffirmationer. Vet ni vad? Vi ses snart igen. Ha det gott. Puss hej.